att spisa jazz. Ja, det är klart att till nattens verkliga vänner så hör ju jazzfolket. Det är en sorts figurer som kommer fram när man lyfter på stenar och gläntar på dörrar så där vid midnatt. Alltså, då tassar de fram gråa och små och tysta. Jag har själv tillhört det där mytiska släktet. Man vet i allmänhet inte om man är utvald förrän framåt 16 års åldern. När man kommer på sig själv med att känna en egendomlig sprittning i ryggraden så där framåt 10 på kvällarna. Den där sprittningen den är till en början mycket svår att lokalisera och ännu värre att analysera. Men det finns ju föreningar som tar hand om sådana som vi. Det är större organisationer som till exempel Nationalföreningen som kallas för Nalen där man kan gå. De är händertagen och dels mindre föreningar, medicinförbund, så kallade spisargäng. Jag kommer ihåg, jag blev en gång för några år sedan uppringd av en man som sa att han heter Urban. Du spisar, sa han. Visst, sa jag lite trevande, jag hade ju ingen aning om den här Urban var. Det är spis Vintervägen 33, Solna, torsdag 7. Det var Kalle som rekommenderade dig, sa han. Kalle kände jag. Och jag var ju tacksam över att de hemliga sällskapen äntligen hörde till mig. Så jag får ut till Vintervägen på torsdagen. Jag vet att det är helgerån och snudd på blasfemi att avslöja ritualen vid dessa möten så här offentligt. Men jag har ett syfte och jag ska komma till det sen. Det hela tillgår så att man sätter sig i en ring och så lägger någon på en skiva. Och när det gått några sekunder säger någon, till exempel Urban alltså, att det där sticket, det måste vara Bobby Stark. Antingen nickar då alla, eller också blir det alldeles tyst. Och alla vänder sig om och tittar på Urban, som inte kände igen att det var Roy Eldis. Så prästerna, de kan hålla på med sina kyrkofäder. Det finns i alla fall inga som kan sin teologi, så som vi kunde den. Och det här med politiska utrensningar, det är något som spisarna förstår. Vi har praktiserat det systemet i flera år. Jag kommer ihåg en för övrigt lovande ung man som blev sedd köpande en skiva av Natgonella. Han spelar i en Hawaii-orkester nu. Det kanske inte är något fel i och för sig, men noterar sig ganska rättvist, åtminstone för mig. Så småningom brukar man släcka ljuset och ta fram de riktiga plattorna. Det gav en känsla av att vara nattens vän, mörkrets vän. Detta att sitta omgiven av lika finniga, lika fjuniga, lika unga män. Det är ju rätt naturligt att musiken är mörkrets konst. Ibland blev det argument och diskussioner. De flesta argumenten, de gäller alltid trumpeter och trombonister. Naturligtvis har man små handböcker med sig. Och i skenet av en tändsticka, man låtsas tända sig cigaretten och sånt där. Så plockar man fram sin fusklapp och kontrollerar besättningen i Count Basies Orkester 39. Det är den där första trumpetan där som jag alltid glömmer. Framåt 11 på kvällen så brukar det bli låt intermezzo. Förr i världen var det någon förälder som kom in och sa att ska inte vädra ett tag. Nu för tiden är det någon fru som säger tänk på barnen. Det ger en sån underbar känsla av gemenskap det där. Att vara ett av de åtta ansikten som med stenmask vändes mot den störande. Dessa vita glimmande ansikten i ring med jazz i bakgrunden som vänder sig mot en icke-frälste. Man kan säga med Cocteau, ba. Vad namn ger ni mig, ni icke-rökare, ni icke-spisare, ni dagens människor. Det är en samhörighet så stor att inte att man senare upplever i livet kan jämföras med detta, tror jag. Vad det jag ville komma till. Det är ju ett jazzmusikaliskt faktum detta att örat vid 25 års ålder förlorar sin känslighet. Varför man tvingas övergå till Beethoven och Barber och Bartok och grabbarna. Men den musiken tvingar en ju att vara ensam. De här kompositörerna, de lämnar en i natten, sväldiga tomrum med sina symfonier och sätter sån där litteratur i händerna på en. Och så får man sitta där och höra midnattstimmen nalkas, alldeles ensam och övergiven. Och det jag skulle vilja fråga det är, varför finns det inga föreningar för före detta spisare? Någonting i stil med länkarna?